Kan vi inte köra lite mer dans nu? Jo, men vad vill du lära dig? Ja, men det är något... typ refrängen. Alltså när du sjunger så här, I will be popular. Kan du inte visa hur gör du då? Absolut. Nu är ni med där hemma också. Mm. För att nu, det här kan man bara visa någon gång. Vet. Sen så är man helt svettig för att det är lite jobbigt. Ja, så nu får ni vara med. Mm. All right. Då börjar vi på sjuan och sen så kommer refrängen. Ja. Så vi säger 5, 6, 7. I will be pop. Euler, I will be pop, Euler, I'm gonna get there. Pop, Euler, my body wants you, girl. My body wants you, girl, I get you. Ja, nu kan jag inte backa på grejerna. Nej, just det. Man får plocka in en annan möbler där hemma om man ska kunna köra den här dansen. Ja, men vet du vad? Jag vet ett bättre ställe vi kan köra på. Okej. Okay. Med musiken också, så det kommer gå lite fortare då. Ja, då får man hänga med. Alltså jag är lite nervös, men jag tror att det kommer gå ändå. Ja, men det är vilket fall som helst. Om man skulle tappa bort sig så är det bara att man fokuserar på sången. Men det är ju jättesmart, ja. Men är det tips. Just det, fokusera på sången. Men du kan inte ju få lära dig ett steg då? Jo. Jag kallar det för ankan. Man liksom så här, kör på rumpan, så här typ. Oj. Tycker du om det? Det där passar perfekt till den här låten. Visst gör det. Då kör jag kan försöka. Okej, kom on. Du har det, Erik, Jag har det. Och så ska jag försöka hänga med dig då. Nu får du vara beredd. Nu kommer det. 7. Slut själv. Oh, jag kan typ inte andas, Erik. Känner ni svetten? Oh. Och det var liksom bara en liten del av det. Ja. Hur 17 pallar du att göra hela? Jag fattar inte det. Man får öva länge faktiskt. Man får tålamod och bara öva. Ja, jag tror att jag får fortsätta öva lite till alltså. Men jag tyckte du gjorde bra ifrån dig. Nej, men Erik, jag tyckte du gjorde bra ifrån mig. Tack. Yeah. För att inte tala om dem där hemma. Precis. Väldigt bra.